jo. Vi ska vara bastu, om och upp och släppa stress idag. Bastu glöder är vi som glöder 100 grader noja. Bara vara bastu, inte på så säg ting bara yr. Oh, oh, bara bastu, jo, sauna. Ja, just ja. Helppo vanno mei rongunu. Tick, tick, takulen gorkadu. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värmajärn. Oh, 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 oh. Sveittin lakkar, ja, ja. Oh,